Nu är tia snart kommen, säger politimästern, där vi ska avsluta festen och gå kvar till våres. Det har varit en väldigt speciell julekväll. Politimästern går bort till Rickard. Du och han Pelle må sörja för att han Kocki och Chilai får mat och en plats att sova i natt. Ja, det ska jag med glädje göra, svarar han Rickard. Han gör sig klart och kör han Pelle ut av rummet. Han Pelle tänker akkurat då på sangen Glade jul som han har hört så många gånger i radioen sin. Han ser upp på han Rickard och säger: Rickard, jag har lärt mig en julesang som jag tror passar gott ikväll. Han Rickard böjer sig ner och ser han Pelle in i lykteglassen. Vad är det slags julesang? Det är den där Glade jul. Åh, ja, den är fin. Jag får så Glade jul när jag kan hjälpa en Kocki och mor hans. Han Rickard träck på smil och spör: Har du lust att sjunga den sangen för vi fär? Törr är det då? Ja, sen Rickard är klart du törr. Han Rickard reser upp och så säger han: Ja, hör här alla. Jag känner en som har lust och önskar alla en god jul för vi fär. Han Pelle träck massa luft ner i luftfiltret. Krämta lite nervöst. Och så begynner han att sjunga. Glade jul, helliga jul. Änglar dalar ned i skjul. Hit i flyver med paradisgrönt. Vår vi ser vad för Gud är skönt. Lönlig bland oss det går. Lönlig bland oss det går.